Har du, här kommer en stor lastbåt, en rödfärgad. En stor? Nej, medelstor så där. Ja, vi träffades 2012. Ganska så snart efter så åkte vi på vår första resa tillsammans. Vi åkte till Riga. Och då ville jag ha en utvärdering sista dagen. Ja. Hur var det nu att resa tillsammans? Och då skrattade du bara åt mig. Det är Annikas specialitet. Hon har jobbat med utvärdering väldigt mycket. Ja, idag bor vi ihop. Nu kommer en liten båt. Jag ser inte vad det är. Vi fick nycklarna samma dag som jag pensionerades. Jag jobbade ju 2 veckor till efter dig, men sen så slutade jag också. Och det var verkligen timing. Vi gick i pension nästan samtidigt. Ja. Surhetsvärde, pH. Just det, helt rätt. Ja, det var fantastiskt att bli pensionär på det här sättet. Det var som min gamla pappa sa när han gick i pension, att jag kan verkligen rekommendera att bli pensionär. Jag håller med honom. Ja, men visst, visst. Ja, nej, men vi har väl ingenting att klaga på igen. Nej, jag har inte bett om någon utvärdering på ett tag, men jag får väl göra det. Ja. Jag tolkar väl att det är brist på utvärdering. Ja. Att det betyder att vi har det bra jobb. Ja, absolut. Bra. Nej. Ja, vi får väl tacka varandra. Tack för god match.